spela in. Yo, what's up? Här har ni alltså André Akabobot, Stine, Banja och så har vi alltså bortskämte Kenneth. Ja, jag älskar hans namn, han är fucking kung alltså. Och ni på Facebook, första jag har att säga till er, vänta. Det här är alltså en tröja till haters. Så haters, just do me a favor. Kiss my fucking ass. Okej, det tycker ni ska göra. Och och ni brudar. Ja, min fil är klara. Baby, turn, slay my love. Puss.